where it wants to go. That bond between the twins informs each of them where the other one is. The Yoshis decide to carry the baby to its destination via a relay system. Now begins a new adventure for the Yoshis and baby Mario. Ska jobba fram en bättre bakgrund med. Welcome to Yoshi's Island. If baby Mario falls off Yoshi's back, the countdown timer will begin. When it reaches zero, Kamek's toadies will kidnap baby Mario. The more stars you collect, the safer you are. The countdown timer will slowly count back up to 10. Complete the stage by passing baby Mario to the next Yoshi. Sounds about right. Grab baby Mario, jump, or even use your tongue to touch him. Throw eggs at him. If the timer reaches zero, he will be kidnapped. Bra början. Alltså, den här introbanan har inga röda mynt, tror jag. Hovering jump. By holding B down, you can hover in the air for a short time. Make the extra effort. Wait, made it. Doing. Whoa. Shy guys, get out of here. 1-1. What is this? Make eggs, throw eggs. Fry eggs. Making eggs. Grab an enemy with Y, then press down on D-pad to make an egg. Now try throwing the egg, press A. Absolut, det är så härlig musik. Woo, special flower, woo! Gather 5 for a 1-up, they add to your point total. They also add flowers to the gold ring roulette. Käften. Throwing eggs, press A once and the aiming cursor will begin to move. Press A again to throw the egg. When you find, hit it with an egg. Cool stuff will happen. To cancel the throw, press down on the D-pad. Nice. Let's do this shit. Har vi lite röda coins. Stjärnor. Wow. Don't eat me, bro. Självklart kan man gå ner i rör. Jump rock is a useful object. Push it and it will roll, bowling over your enemies. If it gets stuck, stand on one edge and it will start rolling. Just keep on rolling, baby. You know what time it is. There's a couple of red coins here. They have a slightly darker hue to them. There's a few more. Stop. Could get stars. There we go. Ganska klara här. Wee! Läget med folket. Woo! Get out of my way. Okej, nu ska vi se. Oh. Här kan man också gå ner. Men det är ett ganska tråkigt rum för det. Ja, det här är allt. Det här fienderna spånar innan de kommer upp. Även vad de vill försöka visa. Kommer inte ihåg om du kunde ha 6 eller 7 ägg. Perfekt. Ja, det räcker nog med de äggen med. Oh. Aj. Det där var ju mindre häftigt.
In each level, 20 red coins are hidden amongst the yellow ones. They each add 1 point to your score. Chunio! Tur att vi inte ska 100% det här då. What? Ingen bonus. Åker tråk. En stjärna. 99 poäng. Svenkast. Vad är det? 1, 2, watch out below. En sak jag gillar med det här spelet är att man behöver inte hålla in i hela tiden för att springa fort. Wohoho! Dude! Det tror jag inte du. Jag gillar att hålla på. Jag tror inte de har varit så fula så de har börjat gömma mynt i stolpar än, för det får man lära sig på en scenen. But this is the middle ring for the level. You may continue from here. Okay. Oops. Okay, inte helt illa ändå. Åh, så några ägg. Det är alltid kul att ha. Jag önskar att lägga till det här till Super Mario Maker 2. Har det varit så nice? Varför de ska vara så svåra att träffa? Nu ska vi tar upp vägen. Mittenring nummer 2. Kan finnas fler än en på varje bana, nej. Press start to display your score. To use special items, use left and right on the D-pad to choose an item and press A to exit, press B. Okay. Kinda cool. You can morph into a helicopter by touching the helicopter bubble. Touch the Yoshi block in time and Baby Mario will be warped to Yoshi. Skynda oss förbi det här. Här uppe har vi 3 gömda mynt. Om ni, 2 mynt, förlåt. Om ni saknar några någon gång. Kan det vara dem? Åh, ett liv. Ge mig. Kommer inte ihåg om man fick liv om man samlade tillräckligt många mynt i det här spelet. Faktiskt. Jättrea. Cave Chomp någonting? The Cave of Chomp Rock. Så var det. Här finns ett liv bakom de här blommorna. Glömde jag ta, såklart. What should I remember? Här lär man sig ground pound. Pound the ground. Press down on the D-pad while in the air. Yoshi will pound the ground. This many uses and it rocks. Oj, stjärnor. Kan man få med sig den här lite längre, vet du? Spännande shit. Jag vill säga, så kan vi ta med oss den lite till. Nu kommer den länge. Nu är den fast här.
There are two controller configurations for egg throwing. Would you like to switch? No. Pretty happy with what I have. Oh shit. Right now? Flower next door. Think there was. Nope. We need the key for the mini game. Just gonna eat you people. And with people, I mean flowers. Inte var framför stenen. Nyckeln kom flygande här någonstans, va? Gjorde den inte det? Där är den, va? Nej. Skiter vi i det. Där var den. Men du. Ge mig. Skit i det då. Kommer du ihåg vad det var för stuga, man? Jag tror man har chans på lite one-ups. Throw balloons to throw the balloon key in the button sequence and shown. The game time is limited. If the balloon pops on you, then you lose. Collect an item if you win. Oh, det var det här, ja. En strategi är bara stå och hålla ballongen tills när nästa spricker, men oj. Vad är det roliga i det liksom? Dessutom kommer jag inte ihåg exakt hur stor den blir innan den spricker. Vi kastar ballong, va? Wow, han gjorde fel. Antagligen med vilje. Nu smäller den snart. Yes! Ät skit! Jag fick ett liv. One up! Då fortsätter vi framåt. Nämen. Inte helt coolt, va? Sluta hålla in i Y. Det var ett liv till. Hur många liv har vi? 9. Det här har de gömt grejer. Sen hoppar man där, så kan man hoppa ner här. För en slags bonus. Oj, nej! På riktigt alltså. Ja, fine, okej då. Fick ett liv av pengarna. Det var inte helt bortkastat. Bara nästa. Sådär, nej men du. Idiotsten. Han hjälper dig att trycka skithårt på kontrollen för att han rullar inte framåt fortare för det här. Till liv, kanon. Det är det jag vill ha. Poäng bryr jag mig inte om. Kanoners. Så vi får minispelsbonus den här gången. Det fick vi. Har ingen bra början nu. Det var bättre. Kan vi få två liv i alla fall om vi hittar en Mario till? Jag tror det är en Mario i mitten. Det var det inte.
Tjena creatures! Tjena viewers! Det är bara bra. Det är bara bra. Pigg och glad. Va? Trött är man ju alltid, man. Inte så fasligt trött ändå. Hur är läget med virus denna kväll? Burt Backfullsfort. Här är en kille jag skulle kunna cosplaya någon gång. Oj. Så ja. Men det var bara pengar i de här. För att det var någon hink någonstans i spelet som hade röda mynt i sig i alla fall. Sitter och svettas i värmen, ja. Nu är det ju hyfsat. Det har fan regnat och varit molnigt här idag. Så att ja, det har varit bra. Nej, kan man ground pounda båda på en gång. Sist lagat en maträtt du inte gjort på flera år. Vad kan det vara? Vad blidde det för något gott? 29 plus! Det har vi haft resten av veckan här nere så att... Jag är bara glad att det inte är 29 plus längre. Det är inte kul. Inte alls kul än. Marokkansk kycklinggryta med ärtor. Åh, det låter gott. Varför speciellt med marokkansk? Det är kryddningen. Upp här igen. Jag gillar att samla pengar. Då får man liv. Ajajajajajajajajaj. Det var inte så genomtänkt. Tagga ner dig, grabben. Kycklinggryta överlag är riktigt gott. Jag är väldigt förtjust i kycklinggryta med curry, men det är lite mer klassiskt, kanske. Man har kunnat springa upp i hela vägen hit bort. Har jag för mig. Här kommer den stora killen, va? Där, ja. Eller, kanske inte så stor just här. Som sagt, det var några år sedan jag körde igenom det här sist, så att... Vi ska inte få föra sånt här som att jag kommer ihåg alla detaljer och sånt, för det gör jag inte så. Sa du något nyss? Streamen dog. Jag frågade varför speciellt med marokkansk kycklinggryta om det är kryddorna som gör det. Ja, men varför? Om det är kryddorna som gör det. Jag vet, det har varit lite problem med Twitch ikväll. Det var många som såg något på Twitter också om att folk chatten har slutat funka lite sådär bara ibland. När den känner för att sluta funka. Så jag är inte förvånad över att det kanske krånglar lite mer. Du. Jag gör så här då. Varför ska jag ens anstränga mig för det? Jag vill ju inte ens ha 100%. Här kommer nyckeln. Get out of here, bro. Inte för att han är full, men han kan ju lämna mig i fred ändå. Woho. Mynt däremot tycker vi om. Här gäller det att ha 4 ägg med sig. Annars kan man inte ta blomman sen. Tjenare Spyware! Hur är läget? Har du också njutit av kycklinggryta? Ja. Skitsamma, vi har ju 3 timmar stjärnor. Bossfight! So you're still on the baby side, Yoshi baby? Then get a load of this. Twitch kanske är ledset för att det pågår någon stor Nintendo tournament. E-play slutade precis. Ah. E-play? EA play. Jag har inte hängt med. Ah, men du. Mifo. Mifo, Mifo-son, flytta på dig.
Sådär ja. Men gud vad gott det var med kycklingrytan. Han blir lite avundsjuk. Jävligt sugen på att göra lasagne igen. Det var också länge sedan jag gjorde. Men. Åh, oh, det är en gång kvar. Nej, men du. Nu är du där igen. Som jag sa till virus innan, så det var ett tag sedan jag spelade här sist. Så att misstag kommer att göras. Nej. Ge mig ett ägg. Sådär, tack. Man kan köra så här ground pound för att spotta blomman ut många ägg på en gång. Åh, nu skäms han som max. Ja, de utannonserar en hel del saker till The Sims 4. Du sa hype så att du spricker. Då vet du att jag känner mig inför Super Mario Maker 2. Jag är så hype så jag spricker och det släpps den 29. Det är så lång tid kvar. Fast det är inte så lång tid kvar, men det känns som att det är lång tid kvar. Vad är det som kommer till The Sims 4 då? Nya prylar? Eller är det något nytt? Eller är det de här zombisarna du har postat någon bild på någonstans? Så vi ser vad det här är för banan då. 1-5, hopp hopp! Donut lifts! Oh, så autoscroll. Den smakar lite speciellt. Man steker kycklingstrimmor med vitlök och blandar i grädde, kyckling från honung, sambal, olek och soja. Så mot slutet har man citronskal, persilja och kikärtor. Sen blandar man till sist allt med couscous och det är klart! Ooh, there are very dangerous donut lifts in the stage. They will fall shortly after you stand on them. Step lightly. Det lät gott. Jag hade nog personligen velat haft ris till, men jag tror inte det ska vara några större problem. Se om jag kan kopiera det meddelandet sen och spara det någonstans. Du kör lasagne på måndag. Gör du något speciellt då, eller kör du lite så här standard? Wow, kan jag ta den här? Ride. Ett liv till. Yes. Det skulle säkert funka. Ja, om du hinner och vill så får du jättegärna skriva ner det, virus. Det låter som man kan göra matlådor på det här taget. Och jag har faktiskt en massa kyckling i frysen, så att det hade ju inte varit helt fel att göra något med dem. Blomma! En gång i tiden kunde jag den här banan utan till. Kan inte längre. Island Living. Jag ska läsa det strax här. En Sims 4-version har en riktigt bra expansion till 3:an. Okej. Okay. Det är bra. En ö med polynesiskt tema. Blanda... Långa chattmeddelanden och autoscroller känns det. Det vill säga, polynesiskt, ge mig dem där. Och lite mer bungalowaktigt på ena sidan ön hysterar en aktiv vulkan. Så bara äventyrliga simmar bor nära den. Då så man får göra ett litet val där då, om man vill vara äventyrlig eller inte. Man kan hoppa på fienden med, då dör de också. Klassiskt Mario. Ja, ett liv till. Nu har vi samlat upp 16. Finns det någon fördel med att bo nära vulkanerna? Eller är det bara för att det ska bli lite knepigare? Simmarna får simma. Ha, ha, ha. Ja, bra. Och dyka i havet, leka med delfiner, vattenskoter och massa annat. Och så lägger de till sjöjungfrusimmar. Wow. Gratis uppvärmning. Oh, första 100 poängen. Som jag också sa tidigare, så eftersträvar jag inte 100% här, utan vi ska bara spela för kul. Det verkar som att det kan dyka upp lite saker på tomten när den får utbrott. Nej. Bara det är trevliga saker då, och inte hemska saker. Nej, men
stryker med killen med styltor, vet du. Det er spennende. Jeg håper var noe at han var minst rett. Jopp. Liv. Bergvärme, ja. Åh, bergvärme, den var bra, ja. Yellow eggs create coins, reds, two stars, flashing eggs. Da får man et rødt mynt ur, ser du. Det visste jeg. Hva skal vi si? Og så nere i grottan. Nei. Halleluja. Det mørkt. Ja, vi missar ett rött mynt där, men jag blandar så mycket. Ja, kan du gått bättre. Men, ring Rosti så är man. Nämen. Har det inte något annat kul på Twitch under dagen nu? Har varit lite upptagen. Minns att man kan låsa... Japp. Man kan låsa med L och R. Så här. Just det, det går inte att tugga, det går inte att dra, äta upp dem när de går på styltor. Man kan studsa dem mot en vägg med. Det är sällan jag använt mig av det som... Faktiskt. Det var nog mest förr när man fick det här på Super Nintendo och ville 100% alla banor. Då kunde man ju studsa äggen så de blir gula och på så sätt få de här sista stjärnorna som man kanske missade. Förutsatt att man missade två eller färre då. Den kom där. Men nu för tiden så... Nej. Jag hittade ett romhack på det här som jag vill testa. Men så tänkte jag, då kör vi igenom originalet först. Nu glömde vi läsa textrutan. Har vi ett rött mynt. Där uppe har vi ett rött mynt till. De är lite mörkare i färgen. Som... vad händer här nu? Jag använder mig av det ibland också 100% hela spelet när det begav sig. Men då gjorde vi samma sak där. Nu för tiden är jag inte så förtjust i 100% av spel. Nu i modern tid så har man ju tillgång till så väldigt mycket spel hela tiden. Så att förr fick man typ 2 SNES-kassetter per år för att det var vad man hade råd till då. Eller så. Då kan man köpa ett spel för 10 spänn på Steam och så fort man känner sig lite uttråkad liksom. Det är inte samma miljö längre, eller om man ska säga. Det här hör nog till mina topp 3 till SNES. Ja. Det ligger galet högt upp på min lista, märker jag så här. Nej. Jag har svårt att spika en lista här, men det är mycket, det är ju de här klassikerna på topp där, den här, det första Super Mario World, Link to the Past, Super Metroid är med på min lista med. Oh, glömde jätte upp ballongen. Mega Man X är uppe, högt upp på min lista med, det är nog ännu högre upp. Men så här, jag skulle aldrig kunna sätta mig och skriva listan exakt eller så. Super Probotector och Mega Man X. Omega Man X, vet du. Så skön kontroll i det spelet och sån bra musik och... Jag vet inte, allt är bra. Oh, det var den här banan. Kunde man göra så? Nej, det kunde man inte. Man kan göra så här. Titta alltid de här husen som små utomjordlingar eller något. Nu ska vi se. Det har spelat allra mest på SNES Mario Kart eftersom jag spelade med brorsorna hela tiden. Jag ägde aldrig Super Mario Kart så att det blev inte så mycket Super Mario Kart.
Men jag Super Mario Kart är inte så där högt upp på min lista tyvärr. Ska man lista Super Mario Kart-spelen över åren så kommer det högt upp. Men ska man bara lista bra SNES-spel så kommer det inte så högt upp faktiskt. Men det är klart, man hade ju grymt kul när man körde det. Så att... Men det var ju ett sånt spel. Jag satt ju inte och spelade själv, utan det var ju alltid ihop med någon då. Kompisar, familj. Whatever man hade tillgängligt liksom. Nej! Nej! Jag som tänkte, nu kör vi igenom hela banan utan att knarka här. Men hej, Yoshi skulle naturligtvis knarka lite så. Tjush, första gången man var med om det där, vet du, man tokdog ju. Det gick ju inte att styra. Act Race gillar jag också. Nu ska vi, ja, nej, det har jag nog inte spelat särskilt mycket av tyvärr. Här kan man groundpounda bort de här så man kan komma ner. Men det visste ni säkert. Act Racer, det var det här som var två olika typer. Det var lite så här sim och så var det lite side-scrolling, action-plattform. Korrekt? Eller bland... Jo, men det måste det vara. Jag flög runt med en liten ängel och sådär, va? Korrekt, japp. Jag tror, jag fastnade aldrig för den där första delen när man flyger runt med ängen och ska bygga stad, vet du. Det var lite avtändande så, men side-scrolling-delen har jag nog haft rätt roligt med. Indy spelade igenom det för inte så länge sedan, tror jag, på stream. Jag var nog en av de få som inte var så värst förtjust i Street Fighter 2. Då föreslår jag Killer Instinct. Jag var tvärtom. Jag gillade Street Fighter 2. Och ingenting annat. Mortal Kombat gillar jag. Jag kommer inte ihåg vilket av dem. Killer Instinct, jag tyckte det var lite... De försökte få det att se för verkligt ut, tror jag. Jag gillade Street Fighters mer så här tecknade grafik. Flip cards! Aim with the cursor and press A. Collect the items shown. If you get Kamek, you lose all the items. Okay. Gambling. Gambling och ocker. 20 stjärnor. Vi ska ta fyra luckor. Ja, det behövdes inte. Vi ska ta fyra luckor minst. Sen kan vi börja fega ut. Men vi förlorade på tre. Den delen av spelet var nog det som fick folk att gilla det mer eller inte alls. Mm. Slutbossen 1-8. Salvo the Slimes Castle. Mortal Kombat körde jag också mycket. Hade ettan och tvåan, som minns inte om någonsin hade trean, eller om jag blandade ihop det med trilogin. Jag vet inte, jag har bara spelat Mortal Kombat seriöst på Super Nintendo. Jag har inte spelat de här Playstation-spelen och alla de här spin-offsen och alla de här moderna. Det kom, de har väl gjort både 10 och 11 nu på Steam, va, tror jag. PC, modernare. De har jag aldrig spelat. Jag köpte, fan heter det? Injustice. God Among Us eller något sånt där, det första av dem. Jag tänkte, det här är ju ascoolt, spela som superhjältar och så. Men nej. Jag gillar inte den här genren. Det är problemet. Nu för tiden. Det har blivit lite för avancerat. Det är för många kombinationer och knappar och grejer att hålla ordning på. Men Mortal Kombat och Street Fighter 2, jag är också en av dem. Nej. Få personer i världen som gillar Street Fighter-filmen. Det är inte många andra som gör. Vi hade Mortal Kombat XL till Expo. Aldrig hört talas om Mortal Kombat XL, så att du ser. Den med Van Damme. Japp, den gamla. Det kommer en ny nästa år, va? Nu ska vi se. Vad står det här nu då? Jag måste läsa alla de här. Hit the block to the right with an egg and some platforms will flip. Okej, okay, jag skallade blocket istället.
Whoa. Hej. Ja, just det. Det ska vara ett rött block till de röda pinnarna. Nu ska vi se. Vad har vi här? Stjärnor. Jag gillar att man kan säga flutter mer än en gång. Så när man... Ja, den får vi nog träffa med ett ägg. Nämen! Det var bara 10x med extra content där. Kallar de för X11. Ja, de försökte vara roliga. Ja, det var väl inte helt misslyckat. Vad är det här? Nyckel? Jag gillar också den här filmen, fast den ligger nog i kategorin så dåligt att den blir bra. Ja, det är mycket möjligt den gör. Det gör den kanske hos mig med, men jag tycker den är bra. Nej, varför skulle jag ta den nu då? En av anledningarna är för att jag tycker att... Vad säger man? Karaktärsdesignen på General M. Bison i den filmen är... Att han ser så grym och cool ut. Nej, usch. Det gick att hoppa under den. Jag trodde jag skulle slå i skallen och tappa Mario igen. Men ja, det är ju inte... Ska man se det till... kvalitetsfilmer är det ju kanske inte, men... Jag har sett den mer än 4 gånger i alla fall, så det betyder ju någonting. Får kan du överspela och får du så bra som Raul Julia, så han var ju perfekt som Bison. Mm-hmm. Jag satt faktiskt för några veckor sedan och försökte få göra en... Vad heter det? En sån här alert, bit alert med... När Sagat öppnar kistan med Bison Dollars. Men jag hittar inget bra klipp på det. Hi there, cute little Yoshi. Does baby Mario wanna go to Bowser's castle? I'll take him there in a hurry. Du. Den här bossen är cool. Sprut. Ganska hardcore musiken då, för att vara boss i... Nej. Nej! Dog jag? Vad hände där? Det gick inte att stanna. What the... Okej. Okay. Det här har jag faktiskt aldrig sett hända förut. Just det, once I kidnapped their queen. Det får jag bara hans... Det är självklart liksom, korrekt. Så självförtroendet har han ju också på topp där. Det är nog mitt favorit klipp i filmen, tror jag. Jag får leta vidare, det måste ju finnas på YouTube någonstans. Jag har inte filmen på DVD, så jag kan inte klippa ut det själv. Dessutom har min dator ingen DVD-läsare, så det hade ju inte funkat ändå, men... Å andra sidan tror jag att den här filmen säljs längre, så att man kan väl fixa hem den på annat sätt, men... Jag vet inte, kanske har släppt den igen nu när den nya kommer. Ingen aning. Visit Koopa and Para Koopa. Då är vi på värld 2 nu. Wow! Just det, här var det några sådana här stenblock som ramlar ner och grejer. Wow. Woo. Då ska Nightbot lägga sig igen. Han kan inte vara tyst i mer än 45 minuter. Poochie. This dog's name is Poochie. He's cute, isn't he? It's a ride. He runs in the direction that Yoshi faces. Lite lustig i halsen var man ändå, va? Det vill säga. Är det Pooch? Poochie, Poochie, Pooch! Finns ingen Street Fighter-film som slår den där grejen med Jackie Chan? Vad pratar vi om nu? Nu. Nu kanske jag har min hjärna snedkopplat här, men jag fattar inte riktigt. Var han med i filmen? Nej.
Precis, nu ska vi inte vara greedy och försöka samla alla mynt och bli klämda till döds. Det har hänt ett par gånger här. Dessutom den här dåliga varianten av Tetris, för raderna försvinner inte. Vilket väl i och för sig är tur, för då hade jag inte lyckats komma upp. Hur går det med spelandet av Spyware? Har du varvat någonting nytt? Nej men du, hjälp! Okej, nu måste vi ut därifrån. Woho! Sätter han på locket. Det finns en film med Jack Chan. Han slår sin arkadhall och det blir en sorts kortslutning i en arkadmaskin med Street Fighter 2. Så, oh! Olika, oh! Det där känner jag inte alls igen. Men det låter helt awesome. Varför känner jag inte igen det där? Whatever. Vi kan skippa det röda myntet där. En länk i Discord. Nice. Discord var, det har fan varit en bra uppfinning alltså. Nej men du. Jag gillar Discord. Använder den mest bara för att snacka skit. Men just det, det kommer mer stenar här. Hoppstuts, hoppstuts. Nej, usch. Hej, den där kommer jag inte ihåg. Okej, coolt. Men å andra sidan, jag kan inte komma ihåg allt. Du ser, Spyware. Har klarat 10 spel utan att köpa något och fått en Invincible Badge. Sen kan man bara, här får du Islanders, Badge gone. Mabaya alltså. Popping balloons, pound the ground, to pop balloons. Find the correct one to win. Den här. Jag har ingen minne av att det någonsin har varit dem på. Där var den. Islanders. Är kul. Lär klara det ganska snart. Achievementmässigt nästa vecka ska jag spela. Oh, Alice Madness Returns. Där har vi ett bra spel. Jag spelade på PlayStation 3. Vadå? Det måste ha varit PlayStation 3. Det var riktigt bra bara. Ja, det finns på PC. Ja, nu blir jag sugen på att köpa det, men det ska jag nog låta bli. Själv har man klarat av Rime. Men det ska vi inte prata för mycket om eftersom du inte har kört det än. 22 spänn. På Steam. Eller GOG. De här nissarna var ju roliga. Man kunde väl göra så, ja. Hejdå ägget. 25 om man inte Origin. Nej, ja. Jag vet fan. Jag tror jag sa upp mitt Origin för jag använder den inte. Bara på Origin, okej. Okay. Nämen. Då får vi väl se om vi kan fixa fram det igen nu. Eller ja, jag håller mitt konto kvar, men jag salar upp den här prenumerationen eller vad det var det hette. Access kanske heter det. Eller om det fanns något annat. Nu när jag satt och skrev in alla mina spel i Backloggery så jag tror inte jag fattat hur många det har varit innan liksom. Hur många av dem jag inte är färdig med. Okej. Några av spelen på listan kommer jag nog aldrig bli färdig med heller. Men du. Hur gör du förresten om du har samma spel i olika versioner? Som till exempel jag har både Dark Souls och Dark Souls Remastered. Skriver du in båda då eller väljer du bara ut en? Jag råkade skriva in båda så jag vet inte om man ska ta bort den eller jag kommer inte spela både originalet och remaken. Det säger warning, only something small can go on from here. Okej.
Hur många som spelar båda ska vi inte innehålla spela. Jag äger bara de jag anser finns i backloggen. Okej. Okay. Jag var ju så här bara, nej men jag skriver in allt. Vilket antagligen var fel. Men det borde ju gå i, man kan ju ta bort spel, right? Nej, där var en ny stjärna. Ja, det var en till, vad fan. Det är hur många som helst. Hörru. Hoppa, Mario. Nu ser det här känner jag igen. Rätt vanligt förekommande att man blir lite förvånad över hur många spel man har när man sätter sig och skriver upp allihopa. Jopp. Men du. Sådär. Nej. Nej. Mm. Yes. Så jag har till exempel båda PS4-versionen och Switch-varianten av Skylanders för jag ska klara båda separata. Okej. Okay. Det var väl bara jag som var för into it at the moment och skrev in alltihop. Det här har jag inte skrivit upp på min backlog för det äger jag inte i... Vad säger man? Original. Längre. Önskar jag gjorde. Här någonstans. Här var det va. En blomma. Japp. Oj, har vi inte hittat alla blommor? Nu är du då. Skit ner dig. Mm. Ja, skjut mig inte. Men jag har till exempel inte med två exemplar av Yakuza 1 vägen till PS2 och PC så jag bara spelar på PC. Okej? Okay. Nu ska vi se. Häråt är målet. Sluta. Oh, mullvad. Det kan vi leka lite med. Yakuza. Det har jag nog aldrig spelat heller. Kom inte det någon nytt Yakuza nyss eller var det bara någon remake på något av dem? I don't remember. Nu ska vi se. Det var neråt och höger. Nej. Eller så är vi bara inte tillräckligt långt neråt. Så kan det också vara. Wow. Hehehe. Snacka om att dyka upp på fel tillfälle. Där kommer det ganska nyligt. Plus en massa remakes och fler remakes på väg. Så typ ett Yakuza men kanske lite spin-off samtidigt. Så det här berättar hur de funkar. Throw an enemy or an egg into the tulip to receive some stars. To make it easier, throw upwards by holding up on the D-pad when pressing Y. Sure. Så här kan man bara hoppa här ovanför så behöver man inte jaga efter dem. Kommer inte ihåg hur många är det som kommer, men det var ett par stycken. Wow. Nej. Det är bra. Så ja, tack. Du, en till bana. Klar. Bonusspel. Mm. 71 poäng.
Jaha, det var den här. Då blundar vi. Blir det bra? Nej, det blir det inte. Nu ska vi se, 2-3. Oh, det var de. Små spöken som flyger runt. What's gusty taste like? Min första gissning är väl att de smakar inte särskilt mycket. Eftersom de inte verkar bestå av särskilt mycket. De smakar väl så här. De smakar lite som en manet typ. Slämmigt. Kanske mättande, vad vet jag. Ge mig livet, kom igen. Tack. Vi är uppe i 25. Sånt där är kul. Try this stage again, yep. De är tillräckligt solida för att man ska kunna göra ägg av dem. Någonstans där finns en sån här P-switch som förvandlar allt det där till solida pengar. Men det är inte jätteintressant. Nämen. Nej, så länge vi tar det där livet så går vi plus minus noll. Wow. Ta gärna några stjärnor till. Det känns säkrare så. Oh, mitten i ringen. These types of walls may be destroyed by throwing eggs. Okej, då gör vi det. Ja, just det. Wow. Känsligt. Jag provade den här funktionen på Backloggery. Så talade de för mig vad man ska spela nu. Så sa han till mig att jag skulle spela Guacamelee 1. Och så kom jag på att, ja just det, jag var ju på sista bossen där. Så jag startade upp det då, så hade jag glömt allt. Jag har helt glömt hur man gör alla kombos och sånt där, så att... Ja. Kommer ta en liten stund och komma ihåg allt det, tror jag. Oj, det är Super Mario igen. Det är så irriterande med det. Varför slutade jag spela när jag var på sista bossen? Varför spöade jag inte bara bossen och liksom så? Varför la jag ner där? Det är ett bra spel. Det är ju helt värt liksom. Så varför slutade jag? Det fattar jag inte. Wow. Det måste du också spela, som så mycket annat. Ja, det tycker jag. Det är bra. Jag har tvåan och jag har ägt tvåan länge, sådär, typ sen det kom ut. Men så känner man bara så här, ja, men jag måste nog spela färdig ettan först. Och så gör man inte det. Och så kan man inte börja på tvåan heller, för att, ja, man har någon sorts OCD. Så då måste jag sätta mig ner någon dag och liksom lära mig, kanske typ titta på en video eller något, bara så att jag... För jag vill inte börja om i spelet en gång till, bara för jag glömde det sista hur alla combo moves funkar. Det tror jag inte att jag orkar liksom spela det en gång till. Sådana problem man har. Någon som har en bra idé på vad man kan ha för bakgrund bakom webcamen förresten. Jag tänkte jag skulle streama till torsdags när det var nationaldagen, men det blev aldrig av. Så hade jag satt en svensk flagga bakom. Jag känner bara att det kanske man inte kan ha så här i vanliga fall. Så att fundera på om det ska vara någonting liksom ljusblått kanske. Så här lagom. Så här färg som inte är särskilt skrikig.
Det svarta ser väldigt tråkigt ut. Mål! Minispel? Nej. Ska alltid hamna mitt emellan. Du. 70 poäng. Dåligt. Oh, bossfight. Oh, spöket. Oh, det här var lite läskigt, höll jag på att säga. Pussligt när man var liten. Eller yngre. Alltid varit stor. Han hade ett mynt bakom sig. Japp. Men det var inte jättan röd. Jag är glad att spökena fanns kvar liksom. Jag gillade spökena i Super Mario World också. De var bra närmare. Så här bra fiende liksom. Nu ska vi se här. Det här löser vi nog snart. Där kommer man ut. Kan man åka runt. Jag tar upp den. Vad? Ducka, ducka. Nej, jo, det är hoj. Nej. För man kunde liksom om man ville fuska sig upp där, men vad? Oh, spökshy guys. Vad var det här nu då? Ja, just det. Så ja. Man kan döda spöken genom att kasta ägg på dem, vilket är... ja, fullständigt logiskt, eller vad säger man? Som så mycket annat i tv-spelsvärlden. Ska vi se. Nej, whatever. Två röda mynt. Nej, nu kommer vi tillbaka hit. Kanske vi vill i och för sig. Ingen aning. Vänta lite nu. Ja, men det vill vi nog, för vi ska in emellan där igen. Däremellan ska vi in, ja, precis. Så vi måste liksom... måste liksom gå runt. Du. För de har låst dörren, så vi kommer liksom inte ut den vägen igen. Så ner här. Runt här. Kan vi ta lite mer stjärnor. Jag missar lådan den här gången också. Och så kör vi den här. Och så kommer vi lagom rätt. Så där, titta. Och en blomma. Oj, den här kan man hoppa på. Eller trampa på, eller vad man ska säga. Så, ja, ett liv. Man kan stå längre bak på den här pinnen, så får man mer fart på vågorna. Så där, nu fick vi farten. Klart det inte ska hända när man säger, när man försöker förklara det liksom. De här var roliga, för de kan man dö på. They're very easy to fall through if you jump at the wrong time. Ooh, big boo boss fight.
He seems so happy. Oh yeah, we have Baby Mario's twin brother at Bowser's castle, but we're not handing him over to the likes of you. Rude, bruh. Han måste bli större och större. Puff, jag spricker här. Kom igen Yoshi, let's do it. Vad är det? Ändå helt okej, får inte anstränga sig så värst. Lucky du. Watch out for lucky two. Om man inte vill det då. Can't make me. Usch, ge mig några ägg. Jag tror det var för att det var något där uppe. Kan man göra så här? Haha. Har inget kvar att flyga i. Wow. Inte bra. Nej! Ännu sämre. Aj, aj, aj. Så. Nej. Nej, det räcker nog. Ja, det var bättre. Här får man verkligen inte göra en ground pound, vet du. Nej, men. Blir man inte långlivan. Så håll fingrarna borta från neråt knappen när ni hoppar. Där är i mitten här. Nej, nej, ramla inte ner. Ramla inte ner, sa jag ju. Så vi ser. Annars verkar det... Ni hade en lugn nationaldag, eller? Det har nog inte frågat. Hur ni firade nationaldagen. Om ni firade nationaldagen. Jag var och badade i en sjö och tog mitt första dopp för året. Det var inte så kallt som jag trodde det skulle vara. Men å andra sidan var det 30 grader varmt ändå. Så att, ja. Det var rätt skönt att hoppa i vattnet ändå. Även om det kanske hade varit lite för kallt i vanliga fall. Om det hade varit lite så här mulet ute. Då hade jag nog inte hoppat i. Den här banan är lite irriterande för det är väldigt många röda mynt som flyger iväg om man inte är snabb. Men jag fångar dem. Jag har skrivit upp receptet i DM på Discord. Nice, tack virus. Tack så mycket, så jag kollar på det. Nej. Jag håller på att bubbla iväg här. Jag har gissat lite när det blir lagom att börja koka riset om du ska det istället, så det fixar du säkert. Jopp, ja, det ska inte vara något problem. Koka ris har jag gjort förut. Men det, ja, det går att räkna ut. Så jag kollar in det sen, efter här. Får lite användning för den gamla kycklingen i frysen. Om den inte har legat för länge. Max Stars. Cool. Du.
inget särskilt alls på något annat, så att man så svettades. Japp, jag tror det var ännu varmare den dagen, 30 plus. Yes, det var 29 grader visade biltermometern när vi körde hemifrån. Så det var varmt. No lies. Det här kommer jag inte riktigt ihåg. Halt av. Nej, vi kom inte tillräckligt högt upp. Men för mig, det var nog inte... Nej, men du! Där var den här vandrande kanonen, ja. Ah, skulle vi upp där ändå då? Nu är vi tillbaka i början, nämligen. Eller? Här kanske. Det här ser vettigt ut. Nej, men du! Klenfis, varför kan jag inte göra ett höghopp där då? Oh, mittenring. Nej. Prövar vi åt det här hållet då? Den missade jag den här förra gången kanske. Det känns som att vi har stått vid trimbordet och friserat hundarna hela veckan. Ja, jag såg någon bild på en hel hög med päls. Ja, det var i Milis Discord tror jag. Någonstans. Jag brukar skumma igenom alla kanaler jag hänger i så här en gång om dagen och så. Ibland ser man något och ibland ser man inget. Men då hundarna redo för sommaren med nu då? Oh, de här. Man bara hoppa på ett visst antal gånger och sen försvinner de. Och antalet står på. Så gör det så enkelt som möjligt. Oh, ho, ho. Kan vi göra så här? Wow. Ännu mer wow. Liv. Blommor. Trimmade Watson i måndags och Sherlock igår. Sen storhandlade jag i tisdags. Resten av veckan vet jag inte riktigt var den försvann någonstans. Nej. Man får ta det lugnt. Får se sig för. Till slut har man blinkat och så är veckan slut. Så är det måndag igen. Tack då så har jag inga hundar jag behöver trimma. Och moppar har vuxit ifrån. Där kan man göra stora ägg av. Det är inte helt hundra på vad de stora äggen gjorde. Är man. Jo, de dunkade liksom en liten jordbävning eller sånt där va. Så bidde det... En lustigt placerad... Ja, den här. Här har jag blivit träffad många gånger. De här eländeskanonerna. Vad finns bakom dörr nummer ett? Nej. Så jag måste ground pounda på den för att han ska dö. Lyckats spela rätt mycket Resident Evil 2. Nice. Försökt nå högsta rankingen. Lyckades 13 minuter. Vad är gränsen nu? Och vad får man om man lyckas? Eller en achievement? Var det bara mynt här? Måste dra ta mig igenom det där någon gång. Jag blir trött på att hålla mig borta från streams bara för att nej, men jag ska nog spela Resident Evil 2 någon gång. Alltså, men det gör jag ju aldrig. Wow. Jag får flyga rätt in i den.
Jag var lucky to see mängder, vet du. Dräller av dem. Utan det måste vi göra oss på Until Dawn nästa vecka. Måste bli färdig med Generation Zero också. Jag har inte heller blivit färdig med. Usch, bil! Kan man köra över fienderna så här? Jag gillar den här bilen. Man ska klara scenario A på 2 timmar 30 minuter på hardcore och spara max 3 gånger. 2.43, ja, okej. Ja, det var lite surt. Ja, i en blomma har vi fått bonus challenge. Mm. Det är du tvungen till om du ska ha rankingen. Throw in odds. Chance to gain an item flip. Only one card. Oh my lord, längst ner till vänster. Huh? Jag får med att jag använder sällan såna här items när jag spelade för. Oh, blomkrukebossen. The Pot of Ghosts Castle. Whoa. Här hade vi ett liv. Oh, varför hoppar jag där? Jag hade bara kunnat stå kvar. Ah, jag blir hungrig. Åh, oh, green screen och grejer, vet du. Känner jag förändra om. Hur är läget? Behöver en fin bakgrund bara. Annars är det la nice. Behöver bli lite bättre på att fylla ut skärmen med spelet med det. Jag ser att det är lite svart ram runt, men fan, det är svårt. Man låser upp lite bonusvapen med obegränsad ammo. Oh, nice. För det är ju en stor grej annars, att det finns typ ingen ammo i spelet. Man kan inte döda allt. Om man vill, och achievement såklart, ja. Tjena från honom. Japp, det är bra, ta det lugnt efter ungarna har somnat. Hitta ett glas vin med. Jag hittade en Tuborg. Funkar jag också bra. Jag är ingen så här vinmänniska. Nu ska vi se här. Välkommen till Yoshi's Island. Casual. Inga som helst liksom krav. Spela igenom det för att det är kul. Enda anledningen till att man ska spela spel för att det är roligt. Ska du streama ikväll för en om? Just det, de här som droppar bomber på en. Hey. Två för två än så länge. Det är inte bra. Hej. Vad var det man skulle hitta? Det skulle vara nyckeln, var det. Som att det är nyckeln som ligger här. Du. Det var bra kastat. Var inte ens i närheten. Sånt gillar vi. Fortsätt så. Så nu är de här. Nej, de är tillbaka. Jag är för mig att de gick och dog. När man. Ja, han blir nog inte äldsta vaken. Han vill inget mer. Han är också lite för exalterad när det kommer till det. Däremot. Också högljudd, vilket kanske inte passar in just nu. Nej. Man vill väl inte ha en massa höga ljud, nej. Inte så sent på kvällen. Det har jag tur för min pojk. Han sover verkligen när han har somnat. Ibland är det svårt att få honom att somna, men somnar han så sover han. Det är liksom inte så mycket att tjafsa om. Men du. Så vill inget mer han. Aha, okej. Jag förstår.
Det vinner själva ni alla bimboselbönor med. Vad har du nu gjort? De kan vara rätt vidriga. Nu ser jag här. Dörren eller röret? Okej. Blomma. Kollade in lite igår på Frandonsson och trycker 12 på en gång. Jag hoppas vi bra betalt. 12 på en gång. Det finns ju risk att man dör alltså. Jag vet inte hur många ruttna ägg det är i en låda, men får man dem så är det bara... Så bara packa in och ge upp. Mm-hmm. Ja, det är ju tyvärr så. Det brukar ju få folk att ge några bits när man sitter med såna. Oh, det här måste ju varit pixelperfekt för att inte funka. Ja, just det. Där var dörren i den. Så att Spyware har snart rätit sådär många bönor att du antingen börjar tycka om dem även om de är äckliga. Ja, då har man ätit för många. Hjälp, här var det sådana bandidosar. Många bandidosar. Vad var det här? Ja, just det. Det var suspekt och hårda. Man kan hoppa på dem 3 gånger, så dör de. Ja just det, jag måste hitta rätt blomkruka. Jag kommer inte ihåg vilken det var, den var ju inte den ännu. Då är det en här uppe va? Jopp, den är det då, måste det nästan vara. Jopp. Och så in genom dörren. Skaka lite på armen. De här är tomma har jag för mig. Nej, det var pengar. Bossstarks. Nej, så vi bara knuffa. Jag har förlorat mot den här bossen, vilket är lite så här pinsamt att erkänna. Men det har jag gjort en gång i tiden. Yoshi dear, that baby is going to cause disaster to befall the Koopas. So here, give him here before you accidentally get hurt. Förlorar jag mot bossen, nu så stänger vi bara av. Man tror det, men så jag har ätit 18 på en gång som max. Så många dåliga bönor som bara fightar så att få... Åh, oh, fy fan. Alltid lite så här rädd för de här... Det ska gå liksom bara fortsätta knuffa ändå. Ja, det bara stå och se dum ut. Vi väntar för säkerhets skull. Vi har ju inte direkt bråttom så här. Jag förstår inte varför han liksom... Spöket måste liksom på något sätt dö när blomkrukan går sönder, men jag fattar inte. Återigen, finns ingen logik. Då är vi på väg 3 nu då. Gå framåt. Inga direkt vackra siffror. Då spränger vi ett hus. Bra fråga virus, det beror på. Det beror på. Du lovar att titta på och skratta. Skadeglatt med bästa skrattet. Nu ser jag Monkey World. Jag skulle vilja komma upp i...
komma upp i 15 subpoints. Så jag kan sätta in en emote. Så då kanske man ska checka 19 bönor på en gång. Men det är nog långt in i framtiden. Jag måste planera och ha mig, vet du. Det är alltså bra på. Det går långsamt. Behöver ni hyra in någon som ska planera åt det, så välj inte mig. Så kan vi säga. Kommer den här leran. Jag gillar den här leran. Jag gillar ljudet, jag gillar utseendet, jag gillar att den finns där. Det tycker jag absolut, så jag får skratta lite grann med. Du vet hur illa den smakar, ja? Ja, då vet du. Jag har ju haft sån här bönor förut, men jag har aldrig tagit mer än en åt gången. För jag vet att de också är äckliga. Och det finns så här typ roliga klipp på när jag får de här ruttna äggbönorna. Och jag tror jag håller på att dö, alltså. De är så vidriga. Det är de värsta. Vilket tycker du är värst, Freno? Wow, då var de där. Hundmat är värst, okej? Okay? Det tycker jag är ganska harmlös. Men alla har vi olika smak, så... What, Duka? Du hoppar inte på en anställning som projektledare med andra ord? Nej! Ja, det beror på lönen och deras... Hur tåliga de är, man. Den sitter i så länge. Ja, det gjorde ruttna ägg med. Jag försökte skölja ner det, men jag tror en hel öl. Men det, nej. Det satt i ändå. Roulette. Har du glömt att läsa texten för er, men det får ni googla själva. Eller pausa vodden. Nu ska vi se vad vi vinner. Ett gånger ett. Här vi fick ett liv. Wow. Inga stora vinster där. Kommer med indian shy guys. Jungle rhythm. Det där är också ett roligt ljud. Behöver inte stå där och vänta längre. De här kan man göra så. Så får man en liten plattform. Jag tror de flesta här inne har spelat spelet förut. Så att, hej! Uppåt så. Någon har kollat på en YouTube-serie som heter Hot Ones. Kändes som intervjuer när de ska käka kycklingvingar med grödig starka och starka. Ja! Jag har sett avsnittet där Gordon Ramsay är med, tror jag. Så tittar jag på ett till, men jag kommer inte ihåg vad kändisen heter. Det var någon kvinnlig skådespelerska, tror jag. Men sen märkte jag att det här är ju bara... Så jävla kul var det inte att titta på. Men jag vet vad det är, och jag har sett två avsnitt i alla fall. Men det är nog ingenting jag skulle så här, gå tillbaka och kolla på om det inte var någon... Om de inte intervjuar någon då som jag vill lyssna på. Just den är det man säger. Wow. Wow. Ja, det fanns att stå på. Tack. Så ja. Nej, men den ramlar inte ner. Så ja, bra. Fyller vi på äggkontot. En av de här var rätt och en var blomma. Det finns nämna just Gordon Ramsay. Han var rätt rolig att kolla på. Många är helt oberedda, men han var rätt för fina smaksinne. Jag höll ju fram på att dö. Mm-hmm. Jag tror den största anledningen till att jag såg det avsnittet med honom var för att jag hade suttit och tittat på alla klipp från typ Kitchen Nightmares på YouTube med då, där han
åker runt och ska fixa till restauranger. Det finns vidriga restauranger där ute i världen. Misskötta restauranger och... ja, äckliga ställen helt enkelt. Och vidrig mat. Woohoo! Minispel! Jag gillar de här serierna där han åker runt och grejer. Jag tycker inte om den här, vad heter den, Hell's Kitchen, när han är det så här lag som ska tävla och sånt. Det är inte lika roligt. Oh, matcha kort. Jag ska komma ihåg det här, menar de. Sett alla avsnitt av hans mer seriösa serier, okej? Okay? Vad är en oseriös Gordon-serie? Blir jag ju lite nyfiken nu. Älskar Gordon, kan inte som i Hell's Kitchen. Nej, nej. Som människa är han underbar. Han har ju så här klipp på YouTube med han reagerar på folks bilder eller så här matlagningstweets. Nu kommer jag inte ihåg vart någon... Där var den, okej. Okay. Jag kommer inte ihåg vad någonting är, men jag tror den var där. Den gör så att man ser alla röda coins på banan. Hell's Kitchen är den oseriösa. Mm. Jag tycker inte om den. Nej, jag håller med dig. Det är den sämsta av dem. Man har gjort Kitchen Nightmares och så gjorde han en annan sån där, där han åkte runt till hotell eller vad fan det var. Hotel Nightmares. Jätte den nog, så här, fantasifullt namn i ett. Usch, den är stor killen här. Jag gillar att han blinkar sådär när man nitar honom med ett ägg också. Det är så här bossigt. Jag gillar sånt. Jag gillar när bossar liksom blinkar till när man träffar dem. Gärna det och en health bar så att man vet hur det går liksom. Men framförallt att de blinkar till och så här. Får de gärna blinka lite rött när de håller på att dö och du vet så här som i... Jag vet inte, Turtles. Nu måste vi upp på vattnet här snart. Varför hamnar jag i vattnet? Det var ju inte rätt ställe att vara på. Hotel Hell heter den kanske. Jag gillar ett avsnitt. Det var en hotellägare som var så kontrollfreak så... Gordon låste in honom i rummet på övervåningen bara och lät honom sitta där en hel kväll. Så att hans bemanning kunde bevisa att de kan faktiskt driva stället. Utan att han är med. Sen skickade han upp hans dotter eller vad det var för att prata med honom och ta med honom hem och sådär, du vet. Ja, den serien är kanonbra, är den. Kitchen Nightmares, ja. Men även om maten är äcklig ibland så blir man hungrig. För man tänker ju liksom på en bra variant av den maten. Och då blir man hungrig. Ja, där låste vi en helikopter. Men whatever. Jag tror inte vi behöver den. Jag måste uppåt här. Om du är för dum någon dag så kan du sopa till dem och säga ursäkta mig att du bara ville kolla ifall han börjar blinka. Ja, det är mycket man under kan göra. Det här var nog inte rätt. Det här känns som ett blomrum. Det var det. Ja, men nu kan vi helikoptra, ja. Nu ska vi bara uppåt, va? Antagligen. Eller? Är det in här vi ska? Nej men... Ah, så nära! Eller som min farsa när han var osams med sin chef en gång och sa när jag går i pension så ska du få stryk. Ja, den kör jag nog hellre då.
Jag kör nog heller då. Lär jag få sparken ändå. Man kan ju inte... Kunde chefen bli så glad när man hotar honom? Nu blir det ubåt för första gången. Woho! Kan man skjuta små torpeder också? Här för mig. Jopp. De är lätt målsökande. Lätt målsökande som man missar jämt. Wow. De fiskarna växer bara när man skjuter på dem. Jag kan väl ta en egen Discord-server. Ja. Nej. Uff. Wow. Jag håller på att gå fel. Nej. Fiskface, flytta på dig. Du glömde kolla där. Jag får inte notifikationer därifrån. Wow, just det, det är grodbossen här va? Oj. Nej! Fisk. Jag gillar grodbossen. Den är annorlunda och cool. Oj. Och de här krabborna här. Fårkrabbor. Just det, de vill väldigt gärna äta Mario de där grodorna. Men det får de inte! Studs. Jaha, nej, det var ju bra. Okej. Så det blir svårt att ta sig upp därifrån, men jag kom på sen att man kan ju faktiskt stå på krabborna tills klon kommer. Sen får man ta och flytta på sig. Om man inte vill ha ont, vill säga. Ja, vi hittar bara en blomma. Ja, jag kunde hitta flera om jag hade velat, men... Femte är nog det lägsta hittills, tror jag. Ja, där är grodan. Det blir en cool boss. Prince Froggy's Fort. Okej, okay, maxat äggen. Hel maxat, va? Polarn. Wow. Den smyger äter bönor. Nej, Skittles, eller vad heter de? Nej, fruktkålor. Ja, det var ju inget vidare lätt att visa upp den i kameran. Men... Fruktsmak. Jag vet inte varför jag skulle sitta och smyga äta pönor, man. De här är betydligt godare. Och det är 0% risk att en av dem smakar ruttna ägg när man tar dem. Skittles är goda, det är ju inget roligt. Nej, men det är roligare för mig. Nu ska jag se, var det något i det här rummet eller? Förutom apor. Tror inte det var något, va? Vi tar den andra dörren för säkerhets skull, så har vi kollat den med. Smygheten för träna, ja. Sitter jag och håller facet och... nej. Hålla pokerfacet så att folk inte ska se att den smakar vidrigt. Wow. Close call there, buddy. Du, fisk. Shit, vad duktiga de var. Men...
What name? Går ingen vidare alltså. Slinter på både knappar och allt möjligt. Wow. Uppåt. Där skulle man ju egentligen ha hoppat i hinken och paddlat fram, men det skiter vi. Jag ska se. Kanske ska skriva till någon som gör sådana här bönor och fråga om de kan göra en ny smak, smutsig fis, och så skickar vi en förpackning till Man of Mars. Det hade varit något, det. Som fisknäckt på framsidan med. Du. Jag kan skriva under det brevet med, tror jag. Nu har vi nog tillräckligt långt. Mitt poäng, vad betyder det? Sådär, ja. Så en gång till. Eller kan jag bara nita honom tre gånger, det funkar också. Det måste ju bli rätt blandade känslor där. Det som har fått är att man namnger en ny smak. Och när sina smakar är skit, han måste äta dem för den goda tonens skull. Ja, det låter fantastiskt. Vi gör det. Så många vassa piggar. Tog vi blomman ändå, nu. You can't stop me. Well, jag försökte. Om man håller koll på taket, det kan droppa från taket. Nu måste vi vara framme snart. Ah, sådär. Där är dörren. Så skönt! Du. Great job, Joshi! Now you will be Froggy's lunch! Man tänkte en grej när med Joshi första som var att han kunde gå på taggar annat farligt utan att skada. Jo, det var det. Den förmågan han kanske bytte skor. Han kanske byter skor. Oj, magsyra. Nej, men du. Det där gick ju inte så bra. Nu gör vi så. Så gör vi... Nej. Så. Allt eftersom det går så blir magen rödare och rödare och det droppar mer. Nu har jag inte hållit räkningen på hur många träffar, men... Nu borde vi vara nästan färdiga ändå. Nej. Sådär, ja. En annan grej var ju i Super Mario World att man kunde snurrhoppa på precis allting också. Den grodan, alltså, han mår inte bra längre. Vi förstörde den grodan. Han har nog men för livet nu. Eller Carmex fel egentligen. Det är det nog. Nästa bana. Jamming through the trees.
Det där, här känner jag igen lite grann. Wow. Nej. Men du. Hit. Och sen berömmer man den för att det inte var förutsägbara med bossarna i det här spelet. När man gick upp och hit första gången och ser grodan väntar man sig att det inte är en själv som ändrar storlek eller den här bossen i blomkrukan. Tror man ju först att det är Shy-Guyen bakom som ska påverkas. Jopp. Ja, det är bra bossar i det här spelet. Det är bara en. En jag inte gillar i frostvärlden här, det här där man ska kasta på hjärtat eller vad det är. Den har jag aldrig riktigt gillat, men i övrigt så gillar jag alla bossar faktiskt, tror jag. Kul med att han spelar ett rimligt spel. Tjena, Speedmouse. Är du vaken ännu? Hur gick det med ditt spelande av Donkey Kong Country 2? Tagit dig igenom den. Och välkommen till streamen förresten. Hoppas du hade en bra nationaldag och haft en bra dag idag och allt det där. Här försöker vi ta oss igenom Yoshi's Island. Utan krav. Den här blomman måste man skjuta 3 gånger. Du ska återställa nerverna efter DKC2. Är det så illa? Så många apor, så många bomber. Vad tror jag vägen nu? Det här var inte bra. Det här var inte rätt. Det här var inte bra. Speedmaster streamer ju Act Racer för inte så länge sedan. Ja, du kanske jag gjorde det. Det måste jag ha missat dock, för jag har kommit ihåg att jag har tittat på det här. Sen ska vi inte göra samma misstag igen. Visst att det skulle vara svårt, men det är hardcore på sina ställen. Var är du där det är så svårt då, om jag får fråga? Av ren nyfikenhet, jag ska inte skratta åt dig, jag lovar. Jag kan inte lova för resten av chatten, men... Nej, men din törbenade med här. Och så landar vi på palmen, tack. Det blir kul när du ska ta DKC3 sen, för det är mycket lättare. Personlig åsikt. Vad var det här nu då? Varför kommer jag inte ihåg det här? Okej, vi får hoppa upp här igen då. Det verkar ju vara rätt vägen då. Nej. Tar vi det lite lugnt så vi inte trillar ner. Jag satt med getingbossen i över en timme. Gav upp till slut. Problemet är att man aldrig blir bättre på det utan man har en massa tur. Då har jag en chans till att se på när du streamar. Oh, nu ska vi köra roulette. Förra gången fick vi 1 liv. Jag har alltid problem med de typ...
sista banorna. Två liv. Det här tornet med ormen. Ska jag inte säga för mig. Du har spelat innan eller? Speedmouse. Får man prata om det? Eller vill du ha det spoilerfritt? Man kan komma upp där på något sätt här för mig. Men du, sluta sno mina ägg. Jag vet inte, jag är på undersidan samtidigt som jag skjuter neråt. Samtidigt som jag styr Flappy Bird. Ja, det är inte... Det är inte det lättaste, nej, det är det inte. Wow, det är de här igelkottarna som växer. När man kommer för nära. Första genomspelningen faktiskt. Okej, ska jag inte säga för mycket. Men hallå där. Nu ska vi se. Ja, vad blir spelet efter detta då? Speedmouse. Nej, vi kan ju ta stenen med oss förresten. Den ligger ju ändå bara här och skräpar. Där ja. Kanske måste till och med förresten. Nu ser jag, det här var alla bara... Bonusgrejer! Power Rangers! Det är SNRS. Jag har spelat något Power Rangers-spel på Super Nintendo. SNES alltså. Det är det när man väljer en av dem och så... Och så spelar man. Shit, det var ingen bra fråga. Den får jag formulera om lite, tror jag. Så den där recreational system. Fan, ska jag ställa frågan nu? Japp, exakt det spelar. Ja, men det är bra. Då vet jag. Bra, jag gillar tydliga svar. Nej, men... Jag kommer inte äta dem där när de är stora... Sluta snor mina ägg! Pengar, pengar, pengar! Pengar, pengar, pengar! Ja, nu tar den snart slut, ska vi lika gärna springa tillbaka. Och det börjar man välja igen av Power Rangersarna och så är det lite så här beat 'em up. Och sen blir det liksom vissa bossar blir så här riktigt typ Street Fighter fight så att säga. Jag har ingen nyckel, vad är det här? Oväntat bra för att vara ett random spel baserat på ett kladdigt barnprogram från 90-talet. Om det är det jag har spelat så är det bra. Samma sak där, jag kom till sista bossen och sen kom jag inte längre. För den var helvete så mycket svårare än resten av spelet. Vad är det här för bana? Jag kommer inte ihåg ett dugg av vad jag ska göra här. Japp, det jag beskrev precis. Okej, men då vet jag ungefär vad du har att se fram emot. Men alltså seriöst, vart ska jag? Jag trodde jag skulle dö ett par gånger, jag trodde aldrig. Jag skulle liksom köra fast och inte veta vart fan jag är på väg. Nu äter jag upp dig, nu är jag trött på det här. Det är någon jäkel som har nyckeln någonstans här. Var är nyckeln? Sen vet jag inte, det kanske finns många Power Rangers-spel där ute. Thank you.
tror du ska ta dig till den där studspilen som synes till vänster. Okej. Okay. Enda bara i spelet är det oklart vart man ska. Det har jag märkt. Jag är molestad av Sonic vart fjärde steg man tar också. Det är kul. Det är tyst. Hopppil här. Nej. Där. Jaha, titta där ja. Titta där ja. Det är ju kanon, chatten. Det är ju kanon. Jag försökte ju hoppa upp hit, men det gick ju inte. Nej. Träffa, frågetecken. Wow, nej. Jag får fan ingen nyckel dock. Ja, jag får springa runt igen. Yippie. Yippie-ki-yay, motherfuckers. Nu ska vi se, då måste vi hålla utkik här. Nej, jag har maxat äggen. Men håll inne B då. Ska det vara så förbannat svårt? Nej, jag är redan trött på den här banan. Bra ljudeffekter när man hoppar på fiender eller vad? Men svär, jag trycker på B. Titta, B funkar hur bra som helst. Förutom när jag ska hoppa där. Knuga fan. Såja, den här hjälper ju föga. Nyckeln måste ju vara ännu tidigare då. Jag får gå tillbaka lite till. Se om den här nyckeln här någonstans. Nämen! Nedanför pilen. Det är ju den här banan, den här där man kör mullvaden liksom. Om man gör ägg och finner så spånar de inte igen, va? Där var något. Det kan ju inte vara nyckeln där, va? Det låter ju osannolikt. Här var ju ingenting. Det var en röd melon, vad säger man den där? Kommer en sån här bana i alla spel. Där är nyckeln! Okej, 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 okej. Jaha. Okej. Ska vi alltså vänster här då? Där? Hur ska vi komma upp där då? What the heck? Skojar ni nu? Kan jag springa runt här? Nej. Nu minns du, vad bra. Måste liksom finnas ett sätt att... Nej. Hej, då får vi kolla här borta igen.
tillbaka ut ur grottan. Okej. That makes... Jag ska upp där helt enkelt. Okej, vi provar uppåt. Om man inte hinner dö först. Här. Aha. Speedmouse. Kanon. Skit i blomman, den nyckeln jag vill ha. Det är Robin Hood jag vill ha. Så där, kolla där nu. Nu så. Jag minns att jag hatar de där aporna här. Nej, jag gör med. Eller hatar. De är absolut inte roliga. De kan vara väldigt random. Sådär, ja, bra. Kan vi landa lite där, så bara hoppa över där. Jaha. Nämen, det var ju Mario jag ville ha. Nej, måste jag ta upp i vägen ändå nu då? Ja, det ska bli skönt. Den här banan är slut. Jag tycker att jag borde ha lärt mig att det är igelkottar där vid det här laget, men nej. Varför skulle jag lära mig det? Det finns liksom ingen anledning. Oh boy. Då så. Nu borde du vara hyfsat nära färdigt i alla fall. Fan är dörren? Där är dörren. Det är så mycket skit på golvet, ja. Någon borde städa. Det har jag gjort idag. Jag har städat hela köket och hela hallen. Sådär. Skönt. Slut. Finito. Inget mer av den banan. Någonsin. Hoppas jag. Apor, nu kommer det mer apor. Aporna tar aldrig slut. Monkey's Favorite Lake. Vi får mer lera i alla fall, det är nice. Kan vi hoppa på de här Shy Guys på stiltor. Shy Guys on stilts. För att man inte behövde ta med den här, men fuck it, let's do it. Och tog den fisken vägen då. Han bara gav upp och försvann. Magisk grafik i spelet. Yes, indeed. Och grym musik. Kommer inte upp något ur det här, vet. Du. Jag kommer inte ihåg när det släpptes, som det släpptes väldigt sent i Super Nintendos liv, så att säga. Men det är galet snyggt. Wow, nu kommer jag få en bomb i huvudet, ja. Varför åker aporna till en sjö för att kasta bomber? Doesn't make sense. Nej, du, det tror jag inte. Nej. Jag kan förvarna lite om att när vi spöat bossen på den här världen så får det nog räcka för mig ikväll. Wow. Ska se om det är någon rolig person som man kan raida sen. Här ska vi neråt. Ok,
Grafiken håller bra trots åldern. Jopp. Det är skönt när ett spel gör det faktiskt. Vänder ni eller ramlar ni ner? Ni vänder, vad bra. Här, backstab. De fiskar såklart. De har lärt sig av Hillbilly Harry och Ronald Redneck. Det var i South Park de fiskade med dynamit också. När de skulle ta med barnen ut på så här jakttur eller vad fan det var. Billy och Ned eller vad de heter. Tjenare Alex! Hur är läget? Denna kväll. Jag tror det är lördag. Du är inte i säng heller. Du är uppe sent. Eller sent, var det klockan 11:30? Grattis till GTA GG, eller vad man säger. Här är det mest bara att hoppa och springa. Men... nej, men... eller något. Kul. Allt fint. Allt är fint, skönt. Ja, det är samma här. På sedvanligt, osedvanligt bra humör ikväll. Inte så där särskilt supertrött. Spela lite bra spel. Hopp, hopp, hopp. Kändes bra det här taget när man bara hoppade liksom så här. Det kändes nice. Sen blev man uppäten och kändes det mindre nice kan vi säga. Wow! Har du aldrig spelat detta? Sätt igång! Nej, jag ska inte tvinga någon till att spela det, men det är galet värt en genomspelning alltså. Poäng. Jag fick bonusspel. Oh, det är ju matcha skit igen. Jag orkar inte. Okej, okay, kom igen nu. Försök komma ihåg någonting. Det är något här som är kul. Ja, just det var ju... så var det. Där och så är det under där. Oh ja. Vad har Alex hittat på idag då? Något kul? Eller är det hemligt? Tar vi den och så tar vi den. Nej. Har vi fick en melon jag aldrig kommer använda och hitta röda mynt som jag inte bryr mig om. Oh, det här är min favoritboss. Det här är den coolaste bossen av dem alla. Piraya-plantan. Naval. Piranhas Castle. Bara 26 timmar. Då skulle jag spela det så hade jag tagit typ 40. Du. Wow, det var de här. De är roliga för de spottar ut fiender som man kan använda för att kasta på dem. Hade jag designat det här slottet så hade jag tagit bort den funktionen. Och så hade Yoshi aldrig kommit in. Men, nu är det inte jag som har... arkitektat det här stället. Jag vill bara röda mynt, det är inte så noga. Det var din boss favorit. Det var din favoritboss också. Ah, det är ju cool. Jag vågar inte titta. Jag har alltid gillat Piraya-plantorna i Super Mario så att kanske har med det att göra med. När Super Mario Maker 2 kommer så ska jag göra en bana där det är typ det är rör och så är det piraya-plantor och spöken. Det är vad jag vill göra. Så är det bra. Den är lördag till att bli Alex med att inte göra ett skit. Nej, det är bra. Det är bra det, va? Lite som möjligt, vad gjorde här CTS? Jag har storstädat. Eller jag har storstädat, jag inte gjort, men jag har städat köket, hallen och så har jag sen har jag gjort så mycket mer, va?
Hur jävla långt spottar du Mario egentligen? Det har jag gjort. Ställt hall och kök och sen tagit det lugnt. Städa på en, du får inte städa på en söndag. Det är ju Guds vilodag. Då är det bara lördag kvar. För fredag är det ingen jävel som orkar städa. Skojar bara om det där med vilodagen. Jag bryr mig inte. Jag hade lust att städa liksom lite ork över så. Så såg det för jävligt ut i köket. Det... Ja. Spelar ju såklart också in. Nej men... Du gick till Tuborg när du städade också, ja? Jag har hört av säkra källor att det står en Carlsberg i kylen med. Men... Jag ska ha den här jävla blomman nu när jag spenderar så här jävla lång tid på att stå här och... Så, tack. Fast att jag egentligen... Man kan inte få en bonusring på en boss ändå, så att... Och eftersom jag inte bryr mig om poäng och så, så... Ja, det var ju lite onödslöseri med tid med att stå där, men... Vi kunde skratta åt hur dålig jag var än, om inte annat. Hur pass säker är källan? Jag vet inte, det finns... Klara ögonvittnen, så att säga. Ät skit och krymp. Ge mig lite nya ägg här. Hittade ett par stycken till, 10 stycken. Okej, okej. Nej, men... Nej, nu gör vi det här ordentligt. Så ja, tack. Tog alldeles för lång tid. Vad blir nästa spel då, Alex? Eller tillbaka till... De kan man ju nita här uppifrån i och för sig. Eller tillbaka till typ Legend of Zelda eller något sånt där. Ska vi inte få någon urskärm bara för då återställer han sig till fullt hit points. Mer GTA. Är inte alla GTA typ samma sak? Och det menar jag inte som att det är dåligt, utan alla GTA är väl typ samma story fast med olika personer. Har jag fått för mig? Vad vet jag egentligen? Jag har väl... Jag spelade GTA 3 tror jag. Men det enda jag gjorde var att parkera tankbilar i korsningen och sprängde dem. Det blev inget vettigt gjort. Miami på 80-talet. Give it up, Yoshi. You're cutie without a navel. Whoop, forget it. Och där fick man tipset på hur man ska göra om man inte räknar ut det själv. Bossens svaga punkt. Den här musiken alltså när han kommer upp här, vet du, det är mumma. Kommer upp så här coolt. Böjer upp huvudet. Gapar lite. Nej, det är grym boss det här. Nej, varför gör du så? Din sopa. Och så blinkar han så där härligt gult också. Allting med den här bossen är ju nästan bra. Naven är lite väl stor känner jag bara, men okej. Så nu i GTA 3 jobbar man för maffian för sen blir förrådd. Vänder sig emot dem och dödar allihop. Ja just det, han backar tillbaka där. Som värsta luringen. Han kör en fuling. I Vice City däremot så jobbar man istället för maffian men blir förrådd. Vänder man sig emot dem och dödar allihop. Så alla de här långa taggiga i vattnet med som dyker upp sådär. Kan vi spotta ut lite nya ägg tror du? Så ja, tack. Så ja. Kanon!
Así que, tía, madre de Dios. Yo, man. Fem det högsta. Kaboom! I San Andreas har maffian bytts ut mot gatugäng som dras in i gängkrig över droger som mest troligt förses av trumvirvel maffian. Vi fortsätter lite till. Vi fortsätter lite till. Det var kul. Go! Go, Mario! Ho! Första Goombas. Ah, härliga killar. Måste ju höra slutet på GTA-recensionerna här, va? Kom tillbaka där. Så där har vi några mer ägg i bagaget. Det är väldigt många pipes på den här banan. Rör, pipes. Jag vet inte vad ni brukar kalla det här. Jag brukar säga rör. Wow. Nej, jaha, där gick man ner. Säg. I ett rör. Nej men. Haha. Där står en till, hoppar vi över den. Nej men, hör du. Jag gillar faktiskt storyn i San Andreas. Man spelar ju för ovanlighetens skull en karaktär som egentligen vill förbättra saker genom att få bort drogerna. Stoppa gängkrigen. Vad är det här? Rökte de braj när de kom på den här storyn? Det låter som en bra story. Okej. Okay. Yay, kanonkulor. Ibland undrar man vad det är som händer. Vi kör till nästa fort istället. Ja, men du. Tror det ska gå rätt snabbt och oh, mer såna här. Tror det här är sista gången de dyker upp faktiskt. Inget minne att de skulle finnas senare i spelet. Så vi kan undvika dem den här gången. Det är schysst att han vill komma med ett extra liv, men han behöver liksom inte köra in i facet på mig sådär. Skönt att du är live så man har något att kolla på. Tackar. Kul att höra att man är rolig nog att kolla på. Ja, vi klarar det. Inga sådana här touch dizzy. Just det, nu man blir så här Super Mario igen. Här någonstans, där. Nej, nej. Nu ska vi se. Så. Kommer stjärnan ut där nu? Nej, det är klart den inte gör. Så, ja. Nu springer vi till oändligheten och vidare. Wow. Blomman, stjärnan.
Osahol Padona, ny stjärna. GTA 4, nu får vi höra storyn. Är det maffian? Nej. Vad är det här? Sen har vi GTA 4 där man spelar Nico som flyttade till USA för att komma undan krig och våld och för att han inte vill tvingas döda igen. Därför sätter han genast igång och begår brott och dödar folk. Trots att han egentligen inte vill, men har disciplin som Golden Retriever runt mat. Och tack vare hans korkade kusin med spelberoende så dras han in i konflikt med, you guessed it, maffian. Ja, det är kanon. The Cave of the Lakitus. Mer Lakitus alltså. Sluta. Wow. Jag gillar grottmusiken med. Den är lite så här lugnare och skönare. Där, bunk, vad händer? Få ett liv. Stjärnor! Alltså man tar deras skal, men de ser ändå lika glada ut som de där Koopa. Alltså, jag förstår inte. Nej, de har en sån kvar där. Du har inte spelat femman ännu. Men jag är rätt säker på att den har något att göra med maffian. Mm-hmm. Det är väl inte helt otänkbart. Nu vill säga. Så ner här. Nils, Alex kanske har spelat femman. The future begins to fall after hovering press B again to hover some more. Use this technique in the magnifying glass to get all 5 red coins here. Jag bryr mig inte ett skit, så här mycket bryr jag mig. Så mycket bryr jag mig. Lät jag kanske lite aggressiv. Det var jag nog också. Wow. Du ska ju dö den dö. Nu, mittenport. Doink. Ja, tog den blomman. Målgång, kanske vi får ett minispel. Fick vi. Det var säkert den sista blomman jag tog den här. Ingen aning i vilken ordning de dyker upp i ringen. Vad blir det för något? Dra lott igen. Spelar GTA 5 och tänker inte spoilera med virus. Har ju målat upp det man, så det är svårt att räkna ut vad som sker. Comic direkt alltså. Har inga direkt långtgående planer på att spela GTA 5 heller. Så. Oh, kommer den här banan med alla de här hoppplattformarna på. Don't look back. When you jump off one of these platforms, the number shown is reduced by one. If the number reaches zero, the platform vanishes. Kul. Just det. Uh-oh. Nu kommer det en raid. Jag är oskyldig. Jag har inte gjort något. Ah, grus. Grus. Tack för raiden, grus och wolf får jag väl säga då kanske. Grus suger på att samarbeta. Kanske han gör. Han suger på alla spel och samarbete. Nu dör vi. Som en jävla gnu. Tjenare Kellogg's, Retro Comic Dude, Spellinnea, Weird Wolf.
Zäva, så tack för att jag Saints Row när man går från Ocean-gängmedlen till att bli värsta brottsling. Samtidigt som man är filmskälla, reality show vinnare, president. Alltså Saints Row 4 är bland det bästa jag spelar, tror jag. Hur gick det, Grus, Wolf och alla ni andra? De sög på samarbete, hör jag. Jag vill ha en ballong, typ. Här vill jag ha en ballong, tror jag. Piff och Puff som ställer till det. Vad är det ni sitter och spelar egentligen? Alltså, jag som var ledaren gjorde bort mig. Vad spelar ni för spel då? Jag hann tyvärr inte dyka in, men... det var något blue någonting. Jag vet inte riktigt vad det är ens. Nu ser vi inte... ska vi inte gå och bli skjutna den här gången? Det är ju ganska dåligt. Överlag. Ge mig den där. Kysch med många sköldpaddor. Så. Ha. Jag hoppas att alla som dök upp här nu har haft en bra dag. Antar att Werewolf och Grus har haft det bra i alla fall, som de har hittat på shenanigans. Nej, retro comic dude, det gör jag inte. Det är bara sitta här och spela för att det är kul som gäller. Inga krav på poäng och speedruns och så, utan bara det ska vara kul. Wow, shit, försöker du skjuta mig eller? Det där såg ni inte, va? Alltså ingen mittgrind eller något. Ja. Provar vi det här en gång till. Här någonstans. Du ser, Blue Shadow är avklarat. Poké och Rocky är svårt. Ja, det är svårt. Ettan eller tvåan? Poké och Rocky 2 har jag velat spela jättemånga gånger, men det är svårt. Kommer aldrig särdeles långt. Jättan, okej. Så vi säger Turtles in Time, det varvar man ju på typ 40 minuter. Om man samarbetar. Vad var det mer? Jag blir inte träffad av blomman, nej. Det är ju bra. Och så kommer den här röda pengen. Korrekt, japp. Tar vi den med. Vad är Blue Shadow för spel då? Det känner jag inte till. Till namnet. Antar att det är något man kan vara två på i alla fall. Vad är det? Wow. Så, ja. Tack för Raiden Grus. Om jag inte sa det innan. Let's see, vad har vi här nu då? Just det, var här har vi varit. Vi tar några ägg här. Shadow of the Ninja i USA. Ninja spelar man som kommer ut och köttar loss och sen spö en kuppe som blir någonting som du aldrig skådat tidigare. Okej. Okay. Är det bra eller är det svårt eller är det... Låter lite som Ninja Gaiden, men är det väl inte då? Det är mittring. Vad var det här uppe nu? Ännu längre upp. Oh, den här. Jätteballongen. Står man bara här på och åker med.
Kunde hoppa ta blomman i alla fall. Väldigt bra och svårt för otränade. Du har lyckats spela igenom det en gång själv och med Wolf två gånger. Okay. Ge mig alla one-ups. Flaska botten och en flaska alkoholfritt. Nu börjar jag jaspa. Nu börjar jag bli trött. Scratch and match. Det var länge sedan. Förra gången fick vi ett liv. Här börjar vi då. Enna Mario, vet du. Där är den Mario. Nej, det var det inte. Det var något du aldrig skådat. Sitter vi och insinuerar alkoholism här? Säger han och dricker öl. Femtiofyra liv. De kommer ju försvinna när jag sparar. Rätt säker på att det här spelet ger en fem liv när man startar igen sen. En hastighetsmätare som visar mindre än 100. Oh, de här igen. De har inte sett sen typ bana 2 eller något. Ja, nu blir vi jagade av en. Så var det. Här måste man ha lite bråttom, vet ni. Annars blir man uppäten. Lite små hopp där. Där var vi nästan framme. Här brukar jag dö ett par gånger faktiskt när jag spelar igenom det här spelet. Nej. Okej, då kör vi. Det gäller, man får inte landa på de här plopparna heller, vet du. De här vita fienderna eller vad de heter. För det tar väldigt lång tid att komma ifrån dem igen. Wow, typ så det här. Doing, spricker tänderna och så börjar han gråta. Mm. Det är inte lätt. Kanske inte ska tugga solid sten då kanske. Var det det här slottet som hade... Ja, det var det. Fyra hål att gå. Vi tar den mitt grinden så slipper vi göra om början i alla fall. Det brukar alltid gå uppe, uppe, nere, nere och så mitten sen. Den här grejen. Nu ska vi se. Jo, vi klarar det. Jamen, uppåt, Yoshi. Kom igen nu, så svårt är det inte. Sådär, behöver lite ägg här. Oh, så har ni lagget. Älskar Super Nintendo-lagget. Nyckel nummer ett. Vi går direkt på nyckel nummer två, va? Här har vi en sån här rundgång. På med de här spelen, vet du, de breakout eller något så. När man har padden och så ska man förstöra alla blocken. Oh, där släppte vi ut honom. Det var kanske lite onödigt. Annars kan man kasta rakt och bara gå under. Nej men jösses, vad mycket hemligheter. Vi ser neråt här. Vad har folk planer för kvällen eller? Eller är det snart sängdags för folk där ute? Som sagt så har jag nog streamat färdigt efter den här banan tyvärr.
Jag börjar bli trött. Men jag ska hitta någon cool person att hosta åt er ifall ni vill fortsätta. Nej, jag kan lika gärna hoppa på den här killen. Softa och dricka bira. Bira, bira, bira. Bash, bash, bash. Nej. Så, ja, ja. Börja vara sängdags. Ska hundarna kvällsmat och gå en sväng med dem först. Jag tror att jag ska ge mig själv kvällsmat och sen gå och lägga mig. Nu kommer jag ihåg om det fanns en mittgrind till efter två nycklar eller om det var efter alla fyra. Men den svåra grejen är vi kollar. Fan. Så bråttom har jag inte. Vi hinner utforska lite. Ska jag inte gå och svänga och pissa på lite träd och så? Nej. Tror jag skiter i det. Nej, pissnödig, det ska ju erkännas, men här är lavadelen, det är där jag brukar dö mest, tror jag. Förutom utsidan då, när man blir jagad. Det är kul, för när man kör speedruns på det här, då använder de inte hinkarna, de bara flyger iväg liksom. Bara havrar hela vägen. Det ser tokigt galet ut. Det här är ett spel jag inte skulle kunna tänka mig speedrunner, för det är för mycket att tänka på. Det är så mycket att hålla ordning på, alltså, det är osannolikt hur mycket det är. Det är grodor som spottar lava, vet du? Bara en sån grej. Eller bara få en bra vinkel på den här, så kan man åka med den nästan hela vägen. Och så får man inte glömma den här nyckeln här. Så att man inte springer ut genom dörren direkt. För då får man göra om det. Jag röstar på att gå live igen. Har du högrus? Det är tufft att vara streamer. Ja, ni kan stå där kan jag. Så har vi dem här med. De bara snurra när man minst vill att de ska snurra, och så dör man. Klarade oss rätt bra idag dock. Tror jag ska göra en köttbullemacka faktiskt innan jag går och lägger mig. Kanske inte ska trycka i sig en massa mackor innan man går och lägger sig, men jag är jävligt sugen på köttbullemacka. Fortsätta Resident Evil 7 i virtual reality. Jag måste spela det också. Inte i virtual reality, men det är också det spel jag köpte när det kom och så har jag inte rört det, typ. Var det? Nej. Eller? Jo, det var nog rätt ändå. Jag känner att någon har ju köpt VR-grejer och han sitter här bredvid. Då är det bara låna dem grus och så kör igång. Dina undanflykter börjar bli få. Jag har lite roliga rum med fiender och sånt. Du fick så mycket att göra. Herregud. Fullbokat schema, så att säga. Nu kommer bossen som man ska dela i 1000 delar, typ. Yoshi, oh dear, well, marching middle will mild will pound you to bits. Det här var också en sån här liten hint om vad man måste göra.
Ground pound. Sånt där är irriterande när man går för 100%, att man blir liksom träffad lite så där bara. Det är också en bra boss. Om man äter den sista så dör man när man pruttar. Så jag trillade i säng och hoppas jag får sova lite mer de senaste dagarna. Jag måste orka vara uppe till 3:30 på måndag för såklart Bethesdas presskonferens. Ja, jag har gett upp och sitta uppe. Men du får sova väldigt gott då, Spyware. Så. Då ska vi se om vi har någon rolig person live förutom mig själv. Svetlund håller på. Han lär ju fortfarande, tror jag. Vadå Prime-reklam? Pucko, sluta nu. Så är det sån lång... Jag är så trött på reklam för den här Cloak & Dagger-filmen. Den verkar ju inte ens bra. Så där, bra, tack. Då kör vi en raid på Svedlund. Nu ska vi se, var tog den vägen? Där tog den vägen. Där, ja. Så att ni vet vad som gäller. Ni får gärna följa mig över. Ni måste inte... vill ni inte stanna så stanna inte. Bla bla bla. Så ska jag ta mig en köttbullemacka och sen ska jag gå och sova. Och det får det så gott. Tack för att ni tittar förbi. Alltid kul att sitta och snacka med någon. Köttabolle!